kommer ni ihåg pingvinen Napoleon från Sveriges magasin här nere i Malmö? Eftersom vi har en del yngre tittare idag, kanske fler än vanligt, så tänkte vi låta Napoleon ha sin litterära vårfest här i studion hos oss. Välkomna håller ni i stilen. Hej drutten och krokodilen. Hej, hej, hej. Hej, televinken. God afton, John Blund. Jag ska vara värd för er en liten stund. Så nu säger jag välkomna hit ner till Skåne. Till just vår plätt vid hav och slätt och till Lisette. Med bilden är kväll. Väl flyger som örnen repliken. Och just idag är jag rätt gästfri och snäll och tänker på lördagspubliken. Vad barnen vill ha ska vi ge igen. Blott det mottot bor i vårt hjärta än. Se, Sydjåker pågår och meter och rim. Jag lånar från litteraturen. Det var gärna. Jo. Vad konstigt han pratar. Va? Ja, jag tror att det är för mycket pingvin. Ja. Men det kan vara skånska också. Jaha. Ädelskånska. Ja. Vad det nu är som är så ädelt i skånska. Aha. Kanske det han snackar på slotten här nere, va? Nej, jag menar de konstiga orden. Ja, rim, det vet jag vad det är, men... Jaså? Ja, men meter, är det särskilt långa verser som man meter i meter? Ja, drutten. Ja. Nu är det så här, slängt som jag är, även i poesi kan jag tala om, att man säger så när man läser i takt. Nej, man läser i böcker. Jaså? Jag hann ju aldrig att läsa färdigt. Det gör inget. Ni är hialösa och ni är ennaklämda. Tack så mycket. Det var säkert nog berömd, drutten. Men det är skånska. Man får ta seden dit den kommer. Den skånska. Aha. Seden har jag talat om. Den växer på åkrarna. Drutten. Mm. Inte seden, utan säden. Säg efter mig. Say after me. Vi après moi. Mm. Att tröska seden är en gammal sed. Att tröska seden är en gammal sed. Fantastiskt! Vad ska man ha i denna sed? Vanlig sed, vanlig sed. Att tröska denna skånska sed. Är sed, är sed. Bra, drutten, det är fint. Kör hårt bara. Nej, professor Gena, nu får det vara slut. Jaså? Tegnes, det eviga, och Bernard Shaws Pygmalion. Och jag vet inte vad. Som vanligt då. När man kan få kontakt busenkelt genom att säga hejsan, alla barn, när man har gjort en tre i mållandan och så vidare. Nej, stopp nu, för nu är det min tur. Nu ska jag visa hur jättehögt man kan hoppa. Så här högt kan jag hoppa. Åh, hopp! Oj, var det inte bra? Hopplös tillvaro. Det är klokt! Alltså, nej, det är visst, det är lätt att hoppa alltså, sådär. Man bara böjer på knäna så här och så hoppar man till. Vad är det för någonting, Nappe? Jo, alltså det är så här att det är du som får prata nu, för nu är det din tur och du har blivit helt vingavruten annars. Ja, men jag trodde det var min tur hela tiden. Du sitter och avbryter mig. Dra i snöret först. Vadå, ska jag spola med mig samma? Det kan du ska vara tyst nu, Jena, för nu ska jag läsa en dikt. Dikt styrbord, drutten. Ja, då ska du titta hitåt, drutten. Sätt igång nu då! Här bredvid står en kille så lång och smal. Och till hans skickliga händer så går det trådar i tusental. Inga överdrifter, televinken. Vem sa det? Det var väl Anita som höll på och tjafsade. Det kanske inte är tusen då. Nej. Jag på kroppen vrider och vänder
när han i trådarna rycker till. Jaha. Jag niger och jag bockar som han vill. Men den här hemlisen säger jag sällan. Det måste stanna oss emellan. Ja, jag ska inget säga. Vad bra, vad bra. Fan får inte veta. Nej. Det här påminner mig om en annan känd dikt. Bo Bergmans marionetterna. Vad är det för nätter? Det ska inte du bli om, för du är litterat. Jag har alltid varit. Tack för det. Jag kommer i litteraturen tyvärr bara i mina barnsliga sammanhang. Grattis. Men jag har skaffat mig en egen tuff image utan trådar som den där televinken. Jaha, alltså nu får det vara så, va? Lisette, jag blir en Lisette. Och vi tänkte försöka presentera människorna bakom de här figurerna. Jag tycker mest synd om Napoleon faktiskt, som försöker... Välkommen ut, hör du. Anita Lindman. Ja. Du fick vara med på ett hörn. Ja, det är alltid trevligt. Och vad du brukar prata rätt mycket. Du regerar ju ganska friskt. Tycker jag regerar? Jag tycker mer att jag får alltid vara jag. Kanske i och för sig det moral. Ja. Tanten med televinken, men det måste ju vara lättare att gömma sig bakom en figur. Skulle du vilja ha en egen figur? Jag skulle vilja vara iklädd med televinkens roll någon gång. Ja, det tycker jag ser vi fram emot, tycker jag. Ska vi få presentera den övriga samlingen, alltså Ola Lundberg som är televinken, Jan-Olof Nilsson, Napoleon, Agneta Bolme, Drutten, Sten Karlberg, Krokodilen Gena och Lennart Svan, Jompa Blund. Lennart, hur blev du Jompa Blund? Kort och lång historia. Jag tror Sten var med till Lagom. Och med. Ja, det var Åke Falk som sa så här att här har vi en liten kul sak som någon får göra vad den vill med. Så där en 3-4 personer inklusive Karin Falk, Kas, flera andra sa nej. Det var under halv sju. Det var 7 år sedan. Och det var ingen som vågade. Och sen så gjorde jag den här lilla rösten, va, som egentligen är en röstträningsteknik. Och då så sa han, det här får du bara göra en vecka. Men efter en vecka så sa han, det här ska vi göra jämt. Så blir det. Men jag tänkte fråga, det där med rösten, det låter väldigt skadligt för rösten, tycker jag. Ja, det är inte så farligt faktiskt. Man klämmer till så här lite grann bara. Men det är klart, det blir sämre och sämre. Jo. Med åldern. Karlberg, du har skött och skaffat fram barnsager till Sveriges magasin och halv sju i Stockholm under hela... Hur många sager har det blivit nu? Oj, det var en svår fråga. Det har väl blivit åtskilligt över 1000, jag vet inte riktigt. Jag har ingen siffra. Hur hittade ni på Drutten och krokodilen? Drutten och krokodilen förekom i en saga i halv sju som John Blund då introducerade. Och efter det att... halv sju var slut och Sveriges magasin skulle börja, så gällde det ju att hitta en värdig efterträdare till John Blund, vilket var hopplöst företag. Ja, vi måste vara två. Ja, just det. Och då kom Sten ihåg att de här figurerna, Drutten och krokodilen, hade förekommit på film då. Och att de fanns i Ryssland. Och då bads vi att ta fram dem och sen skulle vi göra det här lite på prov ett tag och se hur länge det höll. Och det håller vi på med fortfarande. Ni är väldigt pedagogiska och snälla och vänner. Det är ingen som retar sig på er. John Blund är ju rätt fräck i munnen. För att inte tala om televinken. Så det är kolossalt oförskämd ibland. Eller hur? Jag tycker John Blund är värre. Televinken, han var ju så här... Han var fruktansvärt. Vi har tittat på Naban från den första tiden för 15 år sedan. Det är ju som man frågar som inte censuren skulle ha varit med där och klippt lite grann. Och ni improviserar era samtal? Ja, det gör vi. Hur kändes det då? Var du illa ute, Anita? Nej, allra första gången var jag faktiskt inte så illa ute, för jag har skrivit ett manus, men det slängde Ola med en gång. Men nästa gång, då var då han började sätta mig på det hala. Det var det där med... Ja, det var väl så att... pojkarna som körde ut det här programmet i programkontrollen, de var ganska kaffetörstiga. Så att när Televinken en gång sa att han tyckte inte om poliser,
Då var det dags för kaffe och då slutade de programmet. Vi fick aldrig förklara det där. Så det slutade med att vi tycker inte om poliser? Polis, ja. Den som blev polisanmäld, det var jag, för jag var ansvarig utgivare. Där var det, där kom det. Det löste sig så småningom. Ja, det gjorde det. Vi fick bjuda in en polis ju, ja, som vi blev väldigt goda vänner med sen. Napoleon, du har inte blivit polisanmäld? Nej, inte vad jag vet. Inte än. Radionämnsanmäld? Nej, faktiskt inte det heller. Inte det heller. Men du har Agnetha Drotto. Ja, vi har blivit, just det. Hur var det ordalydelse? Det var från en barnpsykolog som hade skrivit och att Drutten uppträdde som en typisk, som man då här uttrycker att kvinnan då inte kan någonting, och det, att jag då gör henne som en barnslig kvinnlig våp, och att då krokodilen ska visa vara det där manliga som kan allt. Men de måste ha missförstått det här, för att Drutten är ingen flicka utan det är en pojke, och nu är det sagt. Det syns så. Vem har bestämt det? Ja, men alla nallar är ju pojkar. Nalle Pu och Nalle Lufs. Flicka, jag hade hört talas om en flicka. Agnetha, den riktiga historien egentligen att det lilla djuret är ett djur som inte vet vad det är överhuvudtaget. Ja, om det är, men om det är någonting så är det möjligen något lite. Du vet väl jag som skriver manus. Ja. Vad Napoleon är vi kanske inte tvekar så mycket om. Hur skulle du beskriva hans karaktär? Du har inte varit med lika mycket som de andra. Nej, så jag har lite karaktär kvar. Nappe är definitivt en han. Men det vet han inte själv. Pingvinen är ju det snällaste djur som finns. Och en ensam pingvin är det ensammaste som finns. Och det var liksom det vi tog fasta på. Dessutom är ju pingvinen det djur som mest påminner om människan. Hur då? Ja, det är ju snyggt klätt och det går upprätt och sådär. Jag råkar veta att jag läste på kolossalt mycket om pingviner innan du gjorde den här. Och gick och träffade pingviner. Dock inte kejsarpingviner, för det finns inte på våra breddgrader här ju. Mm. Men andra pingviner och Köpenhamn på sol för tjusan. Nunnor finns det. Nunnor finns det också. Nunnor, ja, de är större. De är lite större. De, kör man över dem så får man inte säga att de är pingviner. Det här med att... Ska det kommenteras? Nej, inte vidare va? Applåd! Det här med att känner man sig lite skyddad, jag förstod att du antydde det när man är bakom en mask eller en docka. Jag tänkte också lite grann på det här med när man ska presentera eller vända sig till barn direkt. Är det lättare att göra det genom en figur då? Har de också lättare att anamma det? Om de ser ett ansikte, du vuxen människa, identifierar de det med en massa tråkigt hos de vuxna då? Eller? Det tror inte jag, och i vår kombination är ju bra. Det är ju, jag är ju i alla fall tjej nu, i tydligen en av oss här. Ja. Men i alla fall... Att jag kan, till vinkeln kan ju göra och säga precis vad han vill till mig, och barnen vet ju att det är en docka, de vet att jag är den vuxna som bör reagera sig eller så, som jag inte alltid heller gör. Jag reagerar inte som barnen tror, och inte till vinkeln heller. Så jag är ju inte alltid moraltanten. Måste vara rätt så skönt. Ja, det är skönt. Men det är klart att ibland när man måste också tänka på att är han nu en pojke eller är han en figur? Och så vidare. Så där har du rätt. Men förutsättningen för att de här ska fungera, tror jag, är väl att ni allihopa inte är just moraliserande eller särskilt så, utan att ni är rätt så, ska vi säga, pratar med barnen på barnens sida. Lite beskäftiga sådär, som unga vill vara själva, eller hur? Figurerna är lite unisexaktiga. Ja. Tack för att ni kom hit allihopa. Nu ska vi se vad Lasse håller på med.